Vad roligt att just du har valt att lyssna på vår podd. Tillsammans kan vi skapa större möjligheter för förståelsen för integrativ medicin och hälsa. Är du intresserad av det så bli gärna medlem i vår förening och en del av vårt nätverk. Mer information om det här kommer i slutet av avsnittet, men du kan också redan nu hitta det på vår webbsida integrativ-medicin.se. Vi vill nämna att ljudet i detta avsnitt inte är av lika bra ljudkvalitet som andra avsnitt då det spelades in på distans. Min gäst idag är Dr. Ursula Flatters. Varmt välkommen! Ursula, du är en antroposofiskt orienterad läkare, specialist i allmänmedicin. Du kom ju från Tyskland och utbildade dig 1974 till 1980 på universitetet i Freiburg. Ja. Vi ska ju komma in på lite olika saker och göra liksom ett porträtt av dig och Vidarkliniken. Så att jag kommer att prata lite grann om olika saker, men, och bland annat hur du också kom till Sverige. Och det var ju kärleken som förde dig hit. Ja. Men jag börjar med att berätta också att du har ju varit en välbekant företrädare i media och i andra sammanhang för Vidarkliniken och integrativ antroposofisk vård. Och som sagt, det var kärleken som förde dig hit från Tyskland. Men livet blev inte riktigt som du hade tänkt dig. Därför att din stora kärlek Håkan Kumlander omkom i en trafikolycka. Och istället för att skapa ett liv med honom så var du med och byggde upp och utvecklade Sveriges första integrativmedicinska sjukhus, Vidarkliniken i Järnland, tillsammans med dina vänner. Ja, så blev det. Mm. Ja. Vill du berätta lite om det? Ja, om bakgrunden. Alltså studierna i Freiburg förutsatte jag egentligen mitt beslut att intressera mig för antroposofiskt orienterad medicin. För att när jag var 4 år så visste jag att jag skulle bli läkare. Det var inte något beslut, det var bara något som jag visste så skulle det bli. Men när jag var 18 år så kunde jag inte börja mina studier därför att jag kände att det som jag upplevde som läkarroll på sjukhusen inte var det som jag ville vara. Det var en ganska stark upplevelse som jag hade, särskilt med en konkret patientsituation. Där jag upplevde hur en kvinna som var väldigt förlamad och kissade på sig och inte ville äta, att jag brydde mig om henne. Jag försökte prata med henne, hon kunde inte prata och satt där i timmar och då slutade hon att kissa i sängen och började äta. Och då kom ronden in och så var det väldigt snabbt att man konstaterade medicinsk status och gick ut. Och det var en chock för mig faktiskt. Som gjorde att jag inte ansökte till medicinstudier, men sen klargjorde jag lite mer för mig vad var det jag söker egentligen. Och det var absolut en större närhet till patienter, att jag ville ha en dialog med dem på ett djupare sätt. Jag ville att den dialogen skulle spela roll för vad jag gör. Jag ville veta mycket om vad människan egentligen är och vad hennes potential är och vad sjukdom är och om den har en mening och många sådana frågor. Mm. Och mitt möte med antroposofin visade en väg där de här frågorna skulle kunna vara viktiga. Så jag beslutade mig först för att intressera mig för antroposofisk orienterad medicin och så började jag studierna. Oh. Så du är inte uppvuxen med antroposofin? Nej, inte alls. Nej, inte Waldorf, ingenting som angränsar till det. Jag var i Waldorfskolan från klass 5, men mina föräldrar hade ingenting med antroposofin att göra, men jag hade det. Och jag stortrivdes i Waldorfskolan. Jag vet inte vad som skulle bli av mig om jag inte hade fått på det. Det var en stor välgärning för hela mig. Så det ja, men det gör ju inte att man blir antroposof, utan det är bara en bra skola. Mm, så är det. Jag hade mina barn i Waldorfskola. Ja. Sen behövde vi flytta därifrån av tråkiga omständigheter. Men upplevelsen av alltså att få barn få vara med om Waldorfpedagogiken, som faktiskt är en pedagogik som går inifrån och ut, snarare än utifrån och in.
och där man väcker upp liksom livgivande egenskaper hos barnet är helt magiskt. Ja, det är magiskt. Alltså för mig var det viktigt och är viktigt med konsten. Att man kan sammanfatta också min strävan efter att göra liksom professionen läkare till en konst. En konst, dialogen med patienten är en konst. Just det, så är det. Läkekonst. Ja. Och jag kan verkligen förstå det, för mitt beslut att bli psykoterapeut var precis samma. Jag var tvungen att sätta mig hos en patient och få till det här mötet för att hon skulle kunna bli smärtlindrad. Så att, jag förstår dig. Det är kanske där vi möts, du och jag, för vi känner ju varandra Ja, det gör vi. utanför det här också. Verkligen. Alltså det var helt enkelt en förutsättning för mig att jag skulle kunna se en sån väg. Och sen kom jag väldigt tidigt i kontakt med initiativet för Vidarkliniken. Det gjorde jag redan i Freiburg genom att möta Håkan där. För han studerade där, han var några år äldre, men han var ju svensk och lite speciell. Och så kom jag till Sverige första gången när jag var 20 år. Liksom, då var liksom planerna för Vidarkliniken redan igång och jag hade stora ögon och var väldigt imponerad över allt liv i hjärnan och alla strävanden och all konst och så mycket initiativkraft. Så det var nästan överväldigande. Men då hade jag alltså ett förhållande med Håkan och han var ju mitt i initiativet för Vidarkliniken. Frågan uppstod, hur skulle det bli? Men i Freiburg fanns stora möjligheter att vid sidan av de vanliga studierna studera antroposofisk medicin från början. Så jag gjorde det från termin ett. Samt konst på olika sätt. Jag gick på musikhögskolan. Det var sån härlig fart på livet på alla fronter. Och det var många kompisar och det var mycket stora ideal. Väldigt roligt. Fram till då olyckan som vi hade som ledde till att han dog, då var jag bara 23 år. För du var 3 år här med Håkan här i Sverige. Nej, jag hade inte flyttat till Sverige, utan jag hade varit i Sverige flera gånger. Han hade då året innan flyttat tillbaka till Sverige och gjorde sin AT här. Och jag började åka fram och tillbaka och han också. Han låg medvetslös i 3 månader nästan. Och den tiden satt jag på hans sängkant. Och jag måste säga, en bättre skola kan man inte få. Nej. Jag upptäckte liksom potentialen i en väldigt stor klinisk uppmärksamhet. Det var ju inte syftet när jag satt där, men det blev så. Att jag liksom märkte hur någonting utvecklades som var väldigt viktigt för mig senare. Men jag var inte i Sverige, utan jag var förkrossad. Och så var det hans pappa som hette Åke Kumlander som var den som drev Vidarstiftelsen som senare finansierade och drev byggnaden av Vidarkliniken som var en stor hjälp för mig. Så han sa, du måste åka tillbaka och bli läkare. Så då gjorde jag det. Och sen var det egentligen inte så att kärleken, den var ju kvar, men Håkan var ju död så att jag måste fatta ett eget beslut om jag skulle åka till Sverige eller inte. Där var Åke Kumlanders kraft att fortsätta det här initiativet med Vidarkliniken trots att hans son hade dött som stod i mitten av initiativet. Ganska avgörande. Så jag flyttade till Sverige för Vidarkliniken som inte fanns, så jag kom hit 1980. Helt nylegitimerat och gjorde min AT i Sverige och blev då genast med hull och hår engagerad i projektet Vidarkliniken. Ja. Det blev ditt liv. Det blev mitt liv. Och jag, ja, förlåt. Vilket äventyr. Ja, verkligen. Och jag vill ju bara säga en sak som du har berättat för mig i samtal som jag också tänker var en del av vad som sen kom, var att du ville ju att Håkan skulle ha den bästa näringen när han låg där medvetslös.
Så du var uppe varje morgon, Klockan fyra, fyra. ja just det, fyra och lagade denna näringslösning som han skulle ha. Han skulle ha sånt mat, för han hade ju en sån han kunde ju inte äta, för han var inte vid medvetande. Jag gick upp fyra och så kom jag hem klockan 10 på kvällen. Stor kärlek. Och den kärleken var ju ändå, er kärlek bar ju frukt till att sen bli att ditt stora engagemang i Vidarkliniken. Ja, Och det. Vidarkliniken, jag tänker att det är så många människor som kommer lyssna på det här avsnittet och som både patienter och behandlare och alla har liksom en sån stor genomgripande upplevelse av att vara där. Och jag kan ju, och du som läkare naturligtvis som har skapat hela det här magiska stället som sedan 2019 blev avvecklat som vi ska komma in på hur det kunde bli på det sättet. Men för mig var det att jag kom inspringa, jag gjorde min 5 veckors valbara modul när jag läste till sjuksköterska på Vidarkliniken. Och jag kom liksom inspringande där med min mobil i högsta hugg in i entrén och där står de här magiska hibiskusarna. Och det liksom var en energi på sjukhuset som var som ett eget levande väsen, kan man säga så? Som liksom så här omfamnade en när man kom in där. Så det var bara så här, det var att gå in i liksom nästan ett parallellt universum på något sätt som var så läkande. Det var ju mycket förtjänsten av vår arkitekt Erik Asmussen, men också hans arbetssätt. För vi var ju en initiativkrets, egentligen en inte så jättestor skara av människor, kanske 20 till 30, som ja, visst är det en säng i rummet. Och så skapade vi en omgivning kring sängen, så att hela arkitekturen tog sin utgångspunkt från patientsängen, och så skapar man ett rum som skulle ge skydd, men också en dialog med naturen utanför, och färger och allt, och rytmer. Så han jobbade ju i sin arkitektur med mänskliga mått. Så att man skulle skapa ett hus för människor, inte för en funktion. Och det har han lyckats med. Det är faktiskt, tycker jag, det vackraste sjukhuset i världen. Jag håller med. Som sedan fylldes med det som vi prövade att göra. Verkligen. För att då nämna lite om Vidarkliniken, bortsett från det som du redan har berättat, så var det att kliniken öppnade sina portar den 29 september 1985. Och som det första och fortfarande enda antroposofiska sjukhuset i Norden. Och samtidigt, precis som du beskrev, som du var med om, alltså gjorde dina läkarstudier i Freiburg och allt det här fruktansvärda som hände med Håkan och så vidare, så var du ändå med i planering och uppbyggnaden av Vidarkliniken. Och när du sen kom hit till Sverige så lärde du dig svenska och du genomförde en obligatorisk 2-årig svensk läkarpraktik på svenska sjukhus då för att få en fullständig läkarlegitimation samt specialistutbildning i allmänmedicin. Mycket. Det är att göra mycket parallellt. Ja, det var mycket blandat. Ja. Men det var fina tider det med. Jag tyckte om särskilt att vara på akuten. Det var alltid liksom, där kände jag alltid att livet var tillåtet. Det var allting här och nu. Just det. Var du mycket på akut när du gjorde din AT? Ja, när jag gick min AT och även specialistutbildning. Vilka sjukhus gick du din AT på här i Sverige? Det var i Finspång. Det var ett litet sjukhus, på den tiden stor läkarbrist, så att det kunde hända att jag som AT-läkare var helt ensam på nätterna med kirurgi, medicin, gynekologi och psykiatri. Oj. Och geriatrik och halvintensivvårdsavdelning, så var det. Oj, oj, oj. Så det var verkligen full fart. Och jag Men tyckte lärorikt, tänker jag. mycket, mycket lärorikt. Och sen så var jag ju i Norrköping, och jag var i Norrköping var det. Och sen hade jag ju min distriktsläkartid i Åby och bodde i vårt fritidshus i skogen och lärde känna
den svenska naturen i min ensamhet där. Och senare var jag ju på Södertälje sjukhus. Där var jag förresten, min första tjänst var på Södertälje sjukhus. Det var jätteroligt. Där var jag geriatriken och vi hade typ 60 patienter och en avdelning med dementa patienter. Och där hade jag en fantastisk överläkare som hette Ethel Westerlund. Så jag frågade mig en dag, är det patienterna bara hängde i sina rullstolar, de var så drogade, så satte vi med fantastiska sjuksköterskor och vårdpersonal där och hade lite samråd varför de fick de här medicinerna, om det var för deras skull eller vår skull. Och vad Och fick så du för satt, svar? jo, vi kom fram till att en hel del var för vår skull och så satte jag ut dem i mängder och jag glömmer aldrig hur patienterna började komma till liv och visade sina karaktärer. Vi hade så roligt. Så det var inget fel på det och Ethel Westerlund var jättenöjd och det var hon som hjälpte oss senare att få de första landstingsavtalen. Okej, för det är också, det tänkte jag ställa frågan om. Hur var det att få igång Vidarkliniken som sjukhus? Ja, Alltså. det var, kan man säga, stort mod framför allt. Så för det första så byggdes detta vackra stora hus med 74 sängplatser och mottagning utan någon som helst garanti. Ingen garanti. Sen började vi utan någon som helst finansiering. Det betyder att samtliga medarbetare avstod lön. Vi fick så lite lön så att vi precis kunde kanske klara livhanken. Och patienterna betalade själva, men det var inte mycket. I början var det 500 kronor om dagen för slutenvård. Oj, Ja, men det var så. också 1985, så det var lite andra priser än vad det Ja, är idag. Men. men det var, du kan tänka dig, riktigt heltäckande kunde det inte vara, men så startade vi. Och vi startade med så mycket entusiasm. Så att vi kunde sitta också i medarbetarna och så såg vi det här har vi i kassan och så fördelade vi inte efter yrke utan efter familj och behov och så de som hade fler barn fick mer och de som inte hade. Men vi gjorde det själva, det var ingen annan som bestämde i medarbetarkretsen och så kom patienterna då. Innan dess hade jag faktiskt tagit initiativ till en kurs som var i 7 veckor. Och där ungefär 60 människor deltog för att förbereda Vidarkliniken, vad vi ville, hur vi ville arbeta. Alla fick göra allt. Kommande ekonom fick lära sig fotinsmörjningar, vi fick lära oss ekonomi, alla. Och så hade vi grundstensläggningen var det egentligen den 29 september och sen det var en lördag och på måndagen så kom de första patienterna. Och vi gjorde det först. Och sen kom småningom avtalen och erkännandet. Men media var där första dagen. Det var som ett mirakel. Och med det sagt så är det ju en otrolig alltså, sammankomst av eldsjälar som vill någonting Ja, jättemycket. såklart. Ja, och då är villiga att lägga ner sin kraft, sin energi och att på något sätt bidra till andra människors läkning. Ja. Eller hur? Ja. Hur Ja, många verkligen. läkare var ni från början? Tre. Det Alltså det var. första året var vi tre läkare och hade en avdelning. Sen efter ett år hade vi två avdelningar och så utvecklades det. Det kanske vi kan gå in på lite hur den utvecklingen var. Ja, men gärna nu. Berätta. Ja, det fanns hela tiden en viktig fråga i centrum som liksom var orsaken till att Vidarkliniken på något sätt, att det behövdes ett så stort initiativ men som också var till slut orsaken till att den föll. Och det var liksom själva idén med den antroposofiskt orienterade medicinen att fullständigt inkludera skolmedicinen. Som en Ja, integrativ ansats kan man säga. en integrativ ansats men som sedan komplettera den inte bara med olika metoder utan också med en människosyn som mer
systematiskt ville förstå mer kring sjukdom och därmed också förstod att kring en patient behövs det ett team. Det var inte kontroversiellt, men det som var väldigt kontroversiellt var att vi ansåg att man skulle använda läkemedel tagna från naturen, och då är de antroposofiska läkemedlen en egen grupp där man också har utvecklat speciella farmaceutiska metoder och användningar. Så att det var ett lite mer rationellt koncept. Det var inte traditionell medicin. Och det gjorde det så komplicerat att få utrymme för dessa läkemedel i Sverige. Och där var jag väldigt mycket i elden hela livet. Ja. Att försöka att få en förståelse för att vi vill komplettera de vanliga läkemedlen med de här läkemedlen, för att i vår förståelse finns där en möjlighet till läkning. Och det var ju en av mina stora frågor. Vad är egentligen läkning? Har lidande en betydelse? Har sjukdom en betydelse? Hur står det inne i vår biografi? Vad är läkning? Just det. Och där vill jag bara föra in, som idag står, jag ska berätta vad du gör idag, men på webbsidan där du presenterar dig själv, på den klinik du är idag, så står det så här, att ett citat från dig: "För mig är det viktigt att i dialog med patienten förstå och behandla helheten i och omkring patientens sjukdom. Hälsa är inte bara att vara fri från sjukdom, utan också att känna meningsfullhet." Ja, precis. Det står jag helt och hållet bakom. Och liksom för att, alltså det finns inte utrymme att verkligen gå in på filosofin i det här. Men jag vill rent etiskt säga att det finns ingen möjlighet att hjälpa en människa om man är inte intresserad av den. Vad är det? Det finns inte en möjlighet, och det spelar ingen roll vad man har. Man måste liksom förstå att det finns ett behov att bli lyssnat på ett djupare sätt. Så nu när jag börjar på bli gammal så vet jag vad det är värt. Att patienter ofta säger saker som de själva nästan inte vet hur viktiga de är. Men jag, om jag verkligen lyssnar, kan uppfatta, kan förstå var liksom finns möjligheten att vända en sjukdom ur djupet. Liksom kropp och själ går inte att dela på. Vi kan inte ha en medicin som ser människan som ett objekt. Och det Precis. subjektet, så att säga, inte spelar någon roll. Det är en jätteförlust även ekonomiskt att man inte tar tag i patientens potential. Och inte Så. förstår patientens lidande. Alltså, det är för lite av det. Och det är fantastiskt med allt det tekniska och all den kunskapen. Jag är verkligen helt inne i det och företräder det också, men den här andra delen måste till. Ja. Här kommer det här kapitlet med läkemedlet, har egentligen med någonting att göra som är särskilt speciellt. För att vi har ju lätt att prata om kropp, själ och ande, men livet, Precis. liksom vetenskapens och alla vår största gåta, vad är det? Det som håller ihop delarna, det som bara uppträder som helhet, det som alltid har en utveckling, det som är en förutsättning för att vi existerar. Och liksom att tränga in i livets verklighet, det har med att göra att kunna förstå läkemedel som är komplexa och som egentligen tas ur det levande till det levande. Och det var så svårt att få förståelse för det, för att då talar man hela tiden om att det inte är vetenskapligt och inte evidens och allt möjligt sånt. Och det är inte helt okej att säga så. Det finns det mycket studier, men framför allt har vi ju blivit väldigt pressade av våra motståndare. Vi kan komma in på dem lite senare, att vetenskapsdefinitionen blir väldigt snäv. Att vissa frågor får man inte ställa. Så att det var svårt. Men för mig en väldigt central fråga att förstå det levande. Vi är faktiskt beroende av det. Så om man gör en operation så måste man bedöma, räcker patientens vitalitet?
Vilket För man skadan gör. måste kroppen läka, det kan inte kirurgen göra. Exakt. Precis. Så är Så det. där känner jag mig, att jag har en sån stor kärlek till liksom att förstå, vad är det? Hur kan jag hantera det i rätt riktning? Så läkning har med liv att göra. Med liv och mening skulle jag säga kort, två viktiga ord. Jag håller helt med och bara vill nämna att vi hade professor Jonna Bornemark, professor i filosofi, för några avsnitt sedan. Och vi pratade om Descartes och där hon beskriver att Descartes sista verk som han skrev här i Sverige kallades för Själens passion, där han, som inte alls är känd nästan för någon, där han väver samman, för Descartes håller vi ansvarig för den här dikotomin mellan psyke och soma, men att han i sitt sista verk, Själens passion, beskriver hur de här inte kan samverka utan den andra. Och det är väldigt intressant och hon ville liksom föra upp det, att det här är ett verk som alla borde läsa, för att det är liksom, vi har tappat bort det och vi har fastnat i hans tidigare verk men inte själva sammanfattningen av hans livskunskap utifrån psykosoma. Och det beskriver ju du här också. För mig är det en meditation. Ungefär varje dag. Den omöjliga tanken för dagens naturvetenskap. Vi har alltid kropp eller själ. Det är olika dimensioner. Men vi måste meditera. Kropp är själ. Köttet är själ när det är en människa. Och då blir det egentligen inte heller en filosofisk motsättning. Man kan också säga att själ är kropp. Om man liksom fattar att kropp också är själ. Vi måste få ihop det och man kan inte säga att det inte går att ställa en sån fråga. Nej. Därför att den helt enkelt är relevant i förhållande till verkligheten. Och det jag kan tycka är så konstigt är att när det gäller att prata om den antroposofiska medicinen, jag ska också be dig, för den som inte känner till antroposofisk medicin, att du har beskrivit lite granna, men att kanske göra en liksom sammanfattning lite lättfattligt, hur, även om det liksom inte kanske ens går, men ändå. Men det jag tycker är konstigt är att i så många andra ramar inom hälso och sjukvården så kan vi prata om det här. Vi pratar om bemötandet, att det är avgjort utifrån också placeboeffekt eller noceboeffekt. Där är ju samverkan. Evidence-based medicine, David Sackett, pratar om det här systemiska, att vi har inte en evidensutvärderad behandlingssituation om inte både kliniker och patient är överens om metoden, till exempel. Därför att då kommer vi inte få samma utgångsläge. Och där tänker jag, där pratar vi också om det här med kropp och själ. Kroppen kan inte läka om patientens knopp eller ande, själ, psyke är med i behandlingssituationen, utan då kanske vi till exempel får nocebo som då är tvärt emot effekt istället. Och det kan vi prata om i andra sammanhang, men vi kan inte prata om det när det gäller antroposofisk medicin, vilket är väldigt speciellt, tycker jag. Ja, jag tycker nog att vi ska kunna prata om det också. Att jag upplever att antroposofi, det är egentligen en metodik. Det är inte, man kan inte definiera vad antroposofisk medicin är. Det är egentligen allting som kan komma ut ur en stegrad uppmärksamhet. Att jag får en metodik. Hur kan jag utveckla min uppmärksamhet på det själsliga? Eller det levande? Eller det existentiella? Att det går ut på att jag kan inte stanna vid mitt intellekt utan jag blir involverad som person. Jag måste utvecklas. Det är alltså förmågor och där är det lite, ja, det måste man acceptera. Annars kommer man ingen vart. Och det står inte i motsatsförhållande till vetenskaplighet. För att även att bli en forskare, det är också en personlig utveckling. Du måste liksom lära dig att tänka, du måste lära dig att hålla dig objektiv, du måste ha en viss etik. Och den gäller även när man har en fördjupning. Så antroposofisk medicin är egentligen denna fördjupning och liksom att ta steget att hela tiden i allting realisera enheten av existens, själ, liv och kropp. Aldrig liksom gå ifrån det. Och Just det det. är klart att det är svårt. Och vi är ganska mycket i början, men i praktiken tar det sig uttryck i att vi
är väldigt noggranna och uppmärksamma. Ja. Så att vi tar till oss allting som vi kan veta från naturvetenskapen, men sen så börjar man utveckla en klinisk förmåga. Dels en klinisk blick, att man ser liksom sjukdom lite mer också som obalans. Man får faktiskt en förmåga att bli lite mer uppmärksam på dynamiska förhållanden, rörelse i det levande, om de är förskjutna, om de är i obalans. Man liksom får en mer, liksom mer djupt lyssnande, en inblick i hur kan det hänga ihop med händelser i patientens liv, tidigare eller nuvarande. Och så som fjärde steg att man undrar, vem är du egentligen? Just Jag är intresserad, vad vill du? Det är etiskt den största förpliktelsen, jag får aldrig köra över en individ. Vi måste ha en dialog. och otroligt läkande Ja. som patient att bli att någon intresserar sig för just mig. Och då tänker jag att bara läkande rent stressreducerande. Och här kommer jag till någon som faktiskt vill hjälpa mig. Ja. Ja, absolut. Och så det tar sig då uttryck i å ena sidan att man har utvecklat en, som du tog del av Lena, en väldigt, väldigt fin omvårdnad. Mycket beröring, mycket lyssnande, helt enkelt också en filosofi för vård. Inte åtgärd utan omhändertagande som också inkluderar de här principerna på vårdområdet. Och så har vi då, vanligtvis jobbar vi gärna i team. Där vården är ett stort område där läkaren står för någonting och där vi samarbetar med terapeuter. Både alla möjliga slags fysioterapeuter men också konstterapeuter. Så att patienten kan bli konstnärligt aktiv, vilket är i min erfarenhet en väldigt bra metod att komma direkt till känslan. Det är mycket man inte kan säga, men det syns när man försöker måla lite och så. Det kommer ju inte an på att man gör konstverk, utan det kommer an på processen och reflektionen som uppstår i processen. Och rörelse, att man, vi hade då läkeurytmi som är en fantastisk rörelseterapi för att den liksom lyfter egentligen in själen in i det som är levande, att man förnimmer, att man uttrycker sig. Du kan förstå vilken ångest en patient med cancer kan ha för sin kropp. Men om man flyr den så är det inte bra för immunsystemet, utan man måste in i den. Vad de älskade det. Ända in i döden. Vi hade ju en palliativ avdelning också till slut. Så att gemenskapen kring patienten är också en viktig princip. Så att vi har olika förmågor, vi har olika sätt. Och patienten behöver de olika sätten ofta. Ja, Så det precis. var typiskt för Vida-kliniken att vi hade då många olika terapier, vi hade den fina vården och vi hade läkarna som alltid också erbjöd en kontinuitet för patienten. Just det. Så att det var ett otroligt hållande där på Vidarkliniken. Det vet alla som var där. Och jag skrev ju faktiskt också min kandidatuppsats. För mina 5 veckor, min valbara modul på Vidarkliniken resulterade då där jag själv tittade på tillsammans med en av mina klasskamrater, Emily Condén. Vi gjorde ett jämförande mellan traditionell hälso- och sjukvård och antroposofiskt omvårdnad, eftersom vi har sjuksköterskor, av bröstcancerpatienter som visade på just den här otroliga omvårdnaden och hur de kände sig sedda och hur deras nervsystem lugnade ner sig i det här omhändertagandet, vilket främjar ju läkning och så vidare. Och Ja, smärt. det lindrar framför allt symptom. Jag ser vården som en stor symptomlindrare också. Ja. Så att vi hade ju en väldigt låg förbrukning av sömntabletter och liksom enligt en studie som IC, integrativ, vad heter det nu, CARE? Integrative Care på KI med Torkel Falkenberg, docent Torkel där. Vi gjorde studier på våra patienter med stressrelaterade sjukdomar och kronisk smärta och då visade sig att jämfört med konventionell vård så hade då våra patienter minskat sin läkemedelsanvändning högst avsevärt inom landstingsvården ökade den istället.
För de här patienterna där det inte är eftersträvansvärt att ta morfinpreparat och sådana saker. Just Men det. vården har en stor, hade jättefunktion i symptomlindring också. Så om man kommer på kvällen och smörjer in fötterna så somnar man. Vad är det? Både av den avslappnande effekten som av närvaro av en människa som bryr sig. Och det tar 5 minuter men det funkar. Så är det. Så det är väldigt viktigt i det. Och sen så rent personligt så har jag ju lärt mig en egenskap som jag inte lärde mig på universitet som läkare och det är tålamod. Att, inom psykologin känner man ju till olika krismodeller. Att man vet att kriser har sina förlopp. Och jag blev uppmärksam på att vården är väldigt rädd för kaos. Att en patient befinner sig i kaos, i en kris, har tappat kontrollen. Och hur vi måste observera oss själva i att vi inte blir rädda för det, utan att det ibland är ganska nödvändigt att följa med i ett kaos, för den är förutsättningen för en förändring, Just också en det. transformation. Det går inte på ett annat sätt. Visa utveckling. Så bejaka och vara med, liksom att vara stödjande och bärande men inte alltid vilja ha bort allting på en gång. Man måste bli lite vis och se att vissa saker har en gång som man måste förstå i tiden. Inte bara nu och så gör vi det och så är det borta. Just det. Så då kan också sjukdom ofta leda till en fördjupning för patienten. Det har många vittnen om, många utsagor. Och då får ju lidandet så att säga en belöning. Och den ska ju patienten ha. Och precis som du säger, det här finns ju väldigt beskrivet och psykiatriker Johan Kullberg till exempel skrev ju den här boken Kris och utveckling. För mig som psykoterapeut så är det, alltså vi ska inte vara i våra kriser. För det är då livet stannar upp på något sätt, utan vi måste igenom krisen. Och där behöver vi andra att ta oss igenom den krisen. Det är Och då vi behöver det. Att jag tycker, liksom, för mig är det sjukdom en del av livet där vi behöver andra. Det är inte livet, det är verkligen livet, ofta väldigt starkt, men där vi har behov av terapi. Och, men annars är det ett fullt liv. Så att jag tror att det är viktigt att vi lär oss det. Jag vill nämna att var ju också utbildningschef under en tid i slutet av den här kliniken. Och det fanns ju ett ganska stort intresse. Jag hade alltså ungefär 70 läkare i utbildning här i Sverige och de var väldigt intresserade. Och det var ju väldigt mycket som gick ut på hur kan vi förstå processer bättre? Hur kan vi observera bättre? Hur kan vi också lära känna oss själva bättre? Vår egen ångest och våra egna problem. Så att det är också en personlig utveckling att vara terapeut på alla sätt. Men nu kanske jag ska säga något om Vidarklinikens utveckling. Eller vad? Ja, gör det. Berätta om Vidarklinikens uppgång och fall. Kan man kalla det så? Eller berättelsen om Vidarkliniken? Jag tycker det är bättre att säga död. Jag ska säga varför. Ja, gärna. Berätta. Det var alltså en väldigt stormig början där 1985, väldigt uppmärksammat i hela Sverige. Alltså, jag hade ingen aning, men dag ett så stod det TV där och alla. Så det var väldigt positivt och för mig djupt berörande att jag kände att det var nästan ett land som stod där och sa vad spännande. Vad gör ni? Och så tog vi emot patienter och så småningom så fick vi då betalt för patient för patient. Vi fick förhandla om varje patient med landsting och så småningom fick vi landstingsavtal som utvecklades genom åren. Och samtidigt så fortsatte hela tiden kampen för våra läkemedel som gick då upp till regeringsnivå. Så jag har liksom besökt ett antal socialministrar och som har besökt Vidarkliniken, varav jag vill faktiskt nämna en och det är Margot Wallström
som en dag var på Vidarkliniken och hon bara gick ut och sa det här ska vi ha. Vi ska ha det här. Och som liksom hjälpte oss bland andra, det var redan egentligen lite innan, men hon hjälpte oss vidare med att vi hade en särskild lagstiftning för Vidarkliniken som möjliggjorde att vi fick tillstånd för de antroposofiska läkemedlen eftersom man ansåg att Vidarkliniken var av nationellt intresse och en viktig plats för att man skulle forska inom integrativ medicin och för att kunna göra det så måste vi ha våra läkemedel. Och så sattes det tidigt igång ett forskningsprojekt med professor Elisabeth Hamrin som var ganska brett. Det var ett ganska brett forskningsprojekt med kvalitativa och kvantitativa metoder som utvärderade vården av patienter med bröstcancer. Det blev ganska stort och det var viktigt. Det var det första. Och som möjliggjorde då de här lagarna och tillstånden och så vi hade våra mediciner och det var mycket offentlighet. Så sammanlagt tror jag att vi har behandlat cirka 35 000 patienter, haft tusentals medarbetare och haft studiebesök med busslaster av sjukvårdspersonal varje vecka i 30 år. Vi hade kurser, jag vet inte hur många, men jag själv har väl anordnat 100. Vi startade utbildningar, fortbildningar inom vård, inom konstterapi, inom läkearytmi, som delvis sedan blev självständiga, men allt startade i det här lilla hjärtat, Vidarkliniken. Vi började med trädgårdsterapi och sen så blev jag verksamhetschef år 2000. Och då hade vi ett bra gäng. Så vi kunde starta en palliativ avdelning, fick stöd från Region Stockholm. Västra Götaland kom jag ihåg, satt i biblioteket och tiggde om ett avtal. De sa, har ni plats? Och vi utvecklade dagrehabilitering och vi fick en egen vårdcentral. Det var redan på 90-talet, men dagrehabilitering och palliativ vård, det var då under min tid, samt att vi startade utbildningsenheter och så vidare. Så det kanske var lite för bra, för då började så småningom motståndet. Men innan jag säger någonting om det så vill jag verkligen uttrycka min stora tacksamhet till alla patienter i första hand. De är mina stora läromästare. Varenda dag och är det fortsatt. Och alla dessa tappra medarbetare, för bekvämt var det inte på Vidarkliniken. Du kom in och upplevde stor frid, vi upplevde stor press. Ofta. Till alla de som har hjälpt oss med forskning och utbildning och föreläsningar och kurser och politiker och alla. Så det var verkligen ganska fantastiskt. Ja, verkligen. Får jag fråga, vad hette ni som startade? Den grupp som liksom öppnade upp, vilka var det, förutom du? Ja, det var ju ändå ett helt gäng, men jag kan inte nämna alla. Men mina läkarkollegor, det var Einar Berg och Christian Osika och jag som hade det första året. Andra året kom också Jackie Schwartz. Vi hade en sjuksköterska som hette Märta Arman som också hade grundat Falk, egentligen en intresseförening för allmänheten. Hon hade gjort massor med kurser. Hon var liksom folkets sjuksköterska här i Sverige. Helt otroligt. Och Maj-Lis Lindros, de var också väldigt olika. En annan sjuksköterska hette Annette Bajsvänger som var ung och helt annorlunda. Men ett geni i att vårda patienter. Det var några där och sen hade vi terapeuter, till exempel Markus Keller och ja, några namn. Ja, några namn bland alla dessa fantastiska. Så vi hade en styrelse där också rektorn på Rudolf Steiner-seminariet, Arne Klingborg, ingick som målade och gestaltade färgsättningen på Vidarkliniken tillsammans med Fritz Fuchs. Vi hade arkitekten Erik Asmussen, vi hade Åke Kumlander som mot alla odds
finansierade denna jättebyggnad ur ingenting och stötte den ett tag. Jag hade Björn von Schultz som var den första ekonomiska chefen. Vi hade sekreterare, vi hade städerskor, vi hade kockar. De ska inte känna sig oviktiga. Alla var liksom med också i våra kollegiesammankomster, så det var väldigt socialt i början. Det var några av dem som var med. Tack. Så berätta vidare. Det var ju huvudsakligen då från VOFF-föreningen för vetenskap och folkbildning. Jag fick ju priset som årets förvillare 2008. Jag är väldigt stolt över det. Grattis! Men jag hade underskattat liksom deras intention att faktiskt förstöra Vida kliniken. De hade ju så mycket, de har ju ett älsklingsbegrepp som heter pseudovetenskap. De ansåg att vi höll på med pseudovetenskap. Och angrep oss utan att riktigt säga att de tillhörde den här föreningen som är en del av den internationella skeptikerrörelsen. Som då, nu har jag ingen som kan säga emot, men företräder en väldigt materialistisk och fundamentalistisk vetenskapssyn. Något för Jonna Bornemark att liksom prata med. Det stod på deras hemsida, tittade jag i morse. En viktig del av den vetenskapliga folkbildningen som är deras uppgift alltså, är att klargöra vilka frågor som kan och inte kan avgöras med vetenskapliga metoder. Den satsen skrämde mig. Den skrämde mig för att jag tänker att frågor måste man väl kunna ställa. Ja, Hur verkligen. kan liksom någon känna sig ansvarig för att vissa frågor från början exkluderas från att kunna undersökas vetenskapligt? Och då är det inte, då, alltså då måste man ju ifrågasätta hela deras kunskap om forskning. Ja, Därför att forskning absolut. är ju att ställa frågor. Ja, absolut. Och den måste kunna ställa alla frågor. Och den måste Ja. utveckla sin metodik i förhållande till frågor. Och där var det någonting som störde dem väldigt, att vi var vetenskapligt skolade människor som ändå företrädde liksom att man skulle använda framför allt naturläkemedel. Det var det värsta för dem. Så de var liksom hokus pokus. Och för mig är det det mest självklara. För att om de vill äta astronautkost varje dag så är det okej för mig. Men vi alla vill ha levande mat. Sant. Levande natur. Sant. Och jag har sagt tidigare att frågan om livet är så centralt och den kan inte utforskas med hat. Den kan bara utforskas med kärlek, inlevelse. Och det jag skulle vilja lägga in där är ändå så här med att antroposofisk förståelse för vår planet är ju inte bara människan, utan den går ju, som du säger, ut med naturen. Och där, om man kommer till Vida kliniken, alla som samverkar runt omkring, det är fantastisk bondgård, det finns ett, alltså det finns så mycket, det är en levande miljö Ja, där transport och kultur. allting, och där om vi nu tittar på vår klimatsituation i världen, där vi faktiskt har gått ifrån det här naturliga, där vi brukar vår jord, där vi ger tillbaka. Förut lät man liksom marken ligga i träda var fjärde år för att marken behövde det här. Allt det här, den kunskapen besitter ni och har liksom framhävat. Och det har ju också kommit sen, alltså organic food, alltså ekologisk kost, kommer ju ursprungligen från alltså antroposofiskt synsätt på vår jord. Absolut. Och det finns alla möjliga, alltså så här, så att, och dit måste vi ju gå tillbaka. Vi pratar om den här klimatkrisen. Så jag tänker att i den här klimatkrisen så är ju en antroposofisk syn faktiskt väldigt främjande för att också på något sätt backa bandet lite grann om det nu går från en klimatkris. Eller är jag helt fel ute? För att det är så jag tänker som ordförande för integrativ medicin och hälsa, så tänker jag att en stor del av det som vi gör, antroposofin är ju en del.
utav ett integrativ, att det vi gör är att vi tittar, vi backar bandet, att ta hand om människan så att vi inte måste producera alla dessa läkemedel som faktiskt orsakar enorma påfrestningar på den här planeten. Och då betyder inte det att vi inte ska ha läkemedel, för det är klart vi behöver läkemedel, men vi behöver också vårda människan så att människans kropp läker under plåstret. Att det inte är plåstret som läker människan, utan det är människans kropp, det du var inne på tidigare. Det är inte kirurgen som läker, utan det är människan som läker sig själv. Och vad är då det som läker? Att främja det och den här stora planeten som är en livskropp. Våra precis. Levande system som är det. En sjuk planet kan inte ha friska människor och vice versa. Exakt. Så man måste förstå, och jag tänker att när man ser den stora kontexten så är det igen frågan om livet som är så viktigt. För att vi kan inte bara låta bli saker, alltså minska koldioxidutsläpp och så vidare, det måste vi göra. Men vi måste också utveckla förmågor att läka själva planeten. Och det är ju många aktivister och många människor som engagerar sig på ett djupt berörande sätt på sina ställen. Men i det stora hela så behövs det mycket mer kunskap om hur vi också läker. Alltså vilka positiva insatser man kan göra för att läka naturen och vårt samliv med den. Vi kan inte slippa det. Vi kan inte leva utan denna planet. Men jag tycker att det är väldigt fint att jag har liksom den filosofin att naturen älskar oss. Vi måste bara besvara den kärleken. Just det. Vi måste Just det. besvara den. Vi är inte fienden till naturen. Naturen älskar oss, jag är övertygad. Och liksom det, jag kan gå mina promenader och liksom undra om det kan finnas andra former för medvetande. Varför ska vi ha hört allting? Kanske ett träd förnimmer oss. Hur kan jag? Jag har en trädgård. Jag vet att den, jag är i dialog med den. Det är väldigt konkret. Men vi avviker lite, så nu har vi inte så lång tid kvar, så vi kanske måste gå in på hur det blev. Ja. Vi blev alltså väldigt angripna av enbart företrädare av den här föreningen för vetenskap och folkbildning. Enbart. Och systematiskt och kraftigt vid en tidpunkt där den svenska lagen som skyddade användningen av våra läkemedel inte längre var möjlig inom EU. Det fanns möjligheter att hitta en permanent lösning för att de här läkemedlen skulle kunna säljas i Sverige. Och där kämpade de här företrädarna för WHOF intensivt för att det inte skulle möjliggöras, för de förstod att det var liksom hjärtat i det hela. Och angrep oss på det fulaste sätten, och jag är fortfarande chockerad över hur det kan bli. Att man verkligen i mängder med tidningar varenda dag skriver lögner och kommer in överallt. Och jag förstod så småningom att de fanns i så många redaktioner, också i SVT och överallt. Så att när vi skrev en artikel så fick vi inte in det, bara svaren. Men de fick in allt. Vetenskap och folkbildning, de premierar väl naturvetenskaplig forskning. Ja. Och tappar ju bort då hela den liksom humanioran, Ja, det är sowieso, som också är en vetenskap. Men jag tänker inte att diskutera vetenskap med dem i alla fall, för att det finns helt enkelt den här fundamentalistiska, materialistiska synen som egentligen inte är en allmän vedertagen syn på vetenskap, men som de företräder. Så jag tycker att det är ganska lågt på något sätt. Så jag vill inte prata om vetenskap med någon som är så dogmatisk. Det är verkligen ett dogma. Men de fick alltså väldigt mycket kraft, för de hade skaffat sig positioner, och jag hamnade i en korseld av mediala angrepp som jag aldrig kunde drömma om att den kunde vara så hård.
Och än mindre kunde jag drömma om att jag inte skulle, eller vi inte skulle klara det. Men det blev så att politikerna inte hade mod att skydda oss längre, så som Margot Wallström och Gertrud Sigurdsen och flera socialministrar innan. Utan vi förlorade striden om den lagstiftningen. Sedan var det då en person i Region Stockholm som förnekade att hon var med i WUF, men som var gift med en framstående WUF-are som såg till att vi förlorade vårt avtal, och det var förstås väldigt svårt. Så till slut så kunde vi inte fortsätta av ekonomiska skäl. Det var, för mig är det ett trauma, för att jag kunde inte förstå varför inte Sverige ville ta emot en sån fin gåva. Inget ont gjort, inget fel gjort. Vi har alltid jobbat enligt vetenskap och beprövad erfarenhet. Och ja, som sagt, över 30 000 tacksamma patienter. Utbildningar, forskning. Och inte en enda gång så kom det fram i media att alla som skrev eller dök upp i tv-debatter faktiskt tillhörde WUF. Alla. Nej, det är faktiskt väldigt, väldigt skrämmande. Och just det här att det, för jag vet ju om det, att hur stort engagemang det fanns att få in publikationer under den här tiden som mötte upp mot den andra sidan, så att säga, där, som inte kom med. Så till slut tror jag till och med att ni gjorde någon form av reklam där som ni själva betalade för att få ut det här. Och det är ju katastrof Ja, i så var Sveriges det. Det 20. var faktiskt, det borde egentligen bearbetas lite på en högre nivå, hur det är möjligt att det blir så ensidigt och så orättvist. Men så var det, och då 2019 i början av oktober så fick vi stänga. Och jag upplevde, nu blir jag lite personlig, naturligtvis var det fruktansvärt smärtsamt. Men det fanns en lite märklig känsla i det. Att jag kände att jag hoppas att det som Vidarkliniken var ett centrum för kommer att bli en sådd som liksom återuppstår och blir liksom en ny generation av aktiviteter runt om i landet och runt om i Norden. För jag ser verkligen inte antroposofiskt orienterad medicin som någonting som några äger, utan som ett intresse, en uppmärksamhet, en utvecklingsmöjlighet som kan befrukta väldigt mycket. Och det var liksom min förhoppning när jag gick därifrån och såg att lamporna var släckta för första gången på 33 år. Vidarkliniken borde ju liksom istället ha blivit kulturmärkt. Ja, och skyddat Och och skyddat. utvecklat och öppnat och liksom. För det pågick ingenting annat än kärleksfull omvårdnad av människor på hög nivå. Eller hur? Ja, så är det. Och väldigt, vi hade väldigt mycket samarbete också. Det är liksom Jackie till exempel, han var involverad i ett stort forskningsprojekt sedan kring allergier. Där man konstaterade att barnen som gick i Waldorfskola i Järna hade 50% mindre allergier än de som gick i Järna grundskola. Varför det? Det var ju stora bidrag. Stora bidrag. Apropå det vi pratar om, vår planetära situation. Ja. Planetära situation, och det man vill är ju bara förstå, befrukta, utveckla och vara fria människor. Vi människor har en stor potential och den kan inte inskränkas av WUF. På något sätt så känns det som att WUF inte tillåter mångfald. Nej, så Och visst inte. om vi tittar då på vår, återigen, vår klimatsituation, där det dör liksom
olika insekter och djur och bakterier och allt möjligt varje dag. Som hela tiden minskar mångfalden på den här planeten, där vi alla behövs för att vi ska hålla det ekologiska systemet igång, så är det på något sätt så här isomorft med vad som pågick här i Sverige i relation till WWF. De tillåter inte heller mångfald, men de förstår inte konsekvenserna av vad de gör. Därför att deras sätt, alltså jag som psykoterapeut, jag satt igår i ett samtal till exempel mellan en mor och en dotter, där det var en otrolig schism. Men efter 19 minuter så hade vi hittat in i någonting, alltså ett samförstånd som gjorde att de gick härifrån och grät tillsammans och hade kommit samman. Och jag tror ju på det sokratiska samtalet, den sokratiska metodiken av att kunna mötas. I de allra bästa fall så skulle vi kunna möta de som verkar för WWF också. Att vi på något sätt kan mötas. Och det skulle jag vilja ta på mig som en del av att få vara med och försöka få till stånd. Därför att det här förstör för människor. Att hålla på och sitta i de här skyttegravarna förstör för människor. Jag skulle, alltså, den dialogen är ju bara möjligt när båda sidorna vill. Ja, Men ja, så är det med verkligen. det, Så är så jag hoppas att det finns en bredare sådde. För jag sa då att jag tycker det är bättre att tala om Vidarklinikens död än undergång. just Därför det. att kanske finns ett liv efter döden. Samt hur det livet är och där jag verkar nu, då känner jag också att det är en fin utmaning. Just det. Det är roligt, jag är liksom med människor som har andra kunskaper och där just det här mötet mellan olika modeller kan äga rum. Så där finns det ju också funktionsmedicin och liksom helt enkelt en bred strävan att vi vill göra det bästa möjliga för den enskilda patienten. Vi vill inte begränsa våra horisonter. Vi vill lära. Och det är ju kvar. Ja, precis. Och jag vill lyfta det igen som egentligen vi har pratat om genom hela avsnittet, kris och utveckling. Och då blir det på något sätt att även om man förlorar ett slag gentemot någon annan eller något, så om man tillåter det i acceptans att okej, jag förlorade det här. Men ur krisen så kommer någonting annat få komma, vilket det gör om man låter den gest, eller den gesten, den rörelsen får äga rum istället för att sitta och cementera i bitterhet och så, vilket man kanske behöver under en viss tid. För det här var ju ett enormt, det var ett dråpslag mot Sverige och det tror jag att vi är väldigt många som håller med om. Och det var ett dråpslag för dig, för du kom ju hit och det här var din bebis, din tonåring, din vuxna, och dina vänners, verkligen, för ni var en hel grupp som skapade det här. Men det blev ditt livsengagemang. Så hur, jag vet ju, jag ska nämna det också, att du idag så verkar du då, det du nämnde lite granna, på To Heal Medical med andra i en integrativ situation kan man säga, eller en behandlingsmottagning bland, med andra läkare, med andra specialiteter och med sjuksköterskor och psykoterapeuter, psykologer, näringsterapeuter och så vidare. Men hur mår du idag efter det här? För det var ju ett trauma som skedde dig och dina när det här hände. Jag var liksom trauma och trauma. Det var väldigt smärtsamt, men jag var med. Jag visste att jag var faktiskt lite intresserad av hur kan man gå vidare när man förlorar i stort sett allt. Det var ju liksom sjukhuset, medarbetare, patienter, läkemedel. Intressant, tänkte jag någonstans. Här kan jag ta ett steg i min utveckling och den är jag faktiskt glad för. Så vad gör du idag? Berätta. Jag jobbar med patienter som är väldigt komplexa många gånger och det fortsätter att jag har en viss dragningskraft för patienter med cancerdiagnoser och för patienter med kris. I form av stressrelaterad kris och depression och ångest och framför allt sammansatt med kroppsliga besvär. Och jag har en del med kroniska sjukdomar och en del barn.
Men komplext är allting. Så de väldigt enkla sakerna, de har jag inte. Och det är utmanande. Jag försöker att se vad kan mina nya erfarenheter bidra med i min förmåga att hjälpa dem. Det är frågan. Så är det. Och så är det liksom någon sorts positiv uppmärksamhet. Hur går allt vidare? Vad kan vi göra? Vad är rätt i vår tid? Vad är det stora teamet som vi egentligen är, som försöker att arbeta på klimatfronten, på läkningsfronten, på den pedagogiska fronten? Många insatser behövs, och en liksom fördjupning av vår mänskliga utveckling går inte att hindra. Så är det. Det är nödvändigt. Vi längtar efter det. Vi kan det och vi behöver göra det. Så är det verkligen. Så innan vi avslutar, vi har några få minuter kvar på det här samtalet, så skulle jag vilja liksom på något sätt få ihop det här vi har pratat om, att i över 30 år så arbetade du med medicinsk rehabilitering och med patienter med cancerdiagnoser men också stressrelaterade olika sjukdomstillstånd. Du hade alltid ledande befattningar. Du kämpade som en eldsjäl, minst sagt, för att inte Vidarkliniken skulle dö, vilket den sedan gjorde. Ditt arbete och fritid kom att vävas samman i ditt liv. Och där från början bestämde dig för att vara med och bygga upp Vidarkliniken. Du tillägnade ditt liv till Vidarkliniken. Och du valde det som en livsstil. Det blev inte bara ett arbete, utan du valde det här som en livsstil. Men Vidarkliniken dog med allt vad det innebar. Och du tillsammans med andra fick verka i andra sammanhang där du har fortsatt växa. Och vi ser det här som en kris som kommer leda till någon form av utveckling vidare, som vi inte ser idag, men som kommer komma. Det vet vi att det kommer komma. Så innan vi avslutar, Ursula, är det någonting till du skulle vilja tillägga som vi liksom inte har pratat om eller lyft i det här samtalet? Jag vet inte, jag tror att vi har lyft det, men det är alltid fint att avsluta med att det är väldigt viktigt att se till att vi förstår patienterna och att vi förstår rollen, som du säger, som den individuella krisen, men också den samhälleliga krisen kan spela. Vi måste vara vaksamma i det. En kris är en risk. Så är det. Ja, men den kan leda till stora nya steg och det hoppas vi på. Doktor Ursula Flatters, stort varmt tack för att du ville delta och gästa och sprida din kunskap och berättelsen om Vidarkliniken. Tack du, Lena, för samtalet och frågan. Tack. Tack. Både och istället för antingen eller, en podd om integrativ medicin och hälsa, är skapad och drivs av Svensk förening för integrativ medicin och hälsa, FIM. FIM är ursprungligen en yrkesförening och för legitimerad vårdpersonal. Vi representerar sjuksköterskor, dietister, fysioterapeuter, läkare, psykoterapeuter, psykologer, tandläkare för att nämna några. Idag omfattas våra medlemmar även av associerade medlemmar som inte behöver vara legitimerade. Föreningens arbete vilar mot en vetenskaplig grund för integrativ medicin och hälsa, såväl svensk som internationell, och på systemisk förståelse för människan i sin miljö. Föreningens arbetssätt har hittills varit att arrangera konferenser, seminarier och folkbilda genom att sprida information exempelvis via sociala medier. Vår strävan inom integrativ medicin och hälsa är att vara en organisation som vågar lyfta och ifrågasätta, motverka polariseringar genom tvärvetenskapliga dialoger och sokratiska samtalsregler.
Vi vill kartlägga forskning som bedrivs även internationellt och hålla koll på forskningsresultat om behandlingsmetoder, både vad det gäller den etablerade vården liksom den vård som bedrivs utanför den etablerade vården. Sokratiska samtalsregler innefattas i den sokratiska samtalsformen som egentligen all grundläggande kunskap är sprungen ur, men som ibland till och med lyser med sin frånvaro inom public service. Så bli gärna medlem hos oss, för tillsammans kan vi förändra. Och hur du blir medlem hittar du via vår hemsida integrativ-medicin.se. Vi ses och hörs i nästa avsnitt.